Hej kära språkstudenter! Dagens lektion handlar om SFI-eleven Sharifa som nyligen har flyttat till Nacka kommun. Hon träffar sin lärare i skolan idag och hon ska lära känna sina klasskamrater. Lyssna noggrant på samtalet mellan dem flera gånger. Försök att lära dig nya ord och uttryck. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Hej! Välkommen till SFI. Hur mår du idag? Hej, jag mår bra, tack. Vad heter du? Jag heter Sharifa. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Syrien. Hur länge har du varit i Sverige? Jag har varit här i 2 år. I vilken kommun bor du? Jag bor i Nacka kommun. Varför kom du till Sverige? Det var krig i mitt land. Jag var tvungen att lämna. Jag förstår. Hur var livet i Syrien innan kriget? Det var bra. Jag hade ett jobb och ett hus. Vi levde ett normalt liv. Vad jobbade du med? Jag var lärare. Vad var du för lärare? Jag var lärare i matematik. Har du familj i Sverige? Ja, min make och mina barn är här. Hur många barn har du? Jag har 3 barn. Går de i skolan? Ja, de går i skolan här. Trivs du här i Sverige? Jo, men jag saknar mitt hemland ibland. Jag förstår. Det är naturligt att sakna sitt hemland. Ja, det är det. Men jag är tacksam för att jag är här. Hoppas att allt kommer att gå bra för dig i Sverige. Tack. Om du behöver hjälp, tveka inte att säga till. Vi ses i klassrummet. Tack, vi ses. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Hej! Välkommen till SFI. Hur mår du idag? Hej, jag mår bra, tack. Vad heter du? Jag heter Sharifa. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Syrien. Hur länge har du varit i Sverige? Jag har varit här i 2 år. I vilken kommun bor du? Jag bor i Nacka kommun. Varför kom du till Sverige? Det var krig i mitt land. Jag var tvungen att lämna. Jag förstår. Hur var livet i Syrien innan kriget? Det var bra. Jag hade ett jobb och ett hus. Vi levde ett normalt liv. Vad jobbade du med? Jag var lärare. Vad var du för lärare? Jag var lärare i matematik. Har du familj i Sverige? Ja, min make och mina barn är här. Hur många barn har du? Jag har 3 barn. Går de i skolan? Ja, de går i skolan här. Trivs du här i Sverige? Jo, men jag saknar mitt hemland ibland. Jag förstår. Det är naturligt att sakna sitt hemland. Ja, det är det. Men jag är tacksam för att jag är här. Hoppas att allt kommer att gå bra för dig i Sverige. Tack. Om du behöver hjälp, tveka inte att säga till. Vi ses i klassrummet. Tack, vi ses. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks.
Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!